Det är allt möjligt här. Och på med dömansgreppet. Jag håller mig på livpåstånd så vi ser vad som händer här. Ja, skön kille. Mäcken alltså i alla fall. Hur är det går som vi kommer få i kärringarna en helg i alla fall. Det är rätt inställning är det då. Hon... Jag hoppas att inte hon hörde det där. Nu ska vi se! Nu ska vi se, nu fick vi få lite kranar och grejer. Det är lövblås och det är, jag vet inte knappt vad de håller på med. Jag vet att vi inte betalar, men sen försvann det. Nu bör det låta något. Alltså. Nu ska vi se. Vad har man kommit på den här idén överhuvudtaget? Nej, fan, jag har ingenting att göra här. Vi bygger en jättedriven spark. Ja, nu börjar det. Thank you.
och allting som har hänt här med dagen. Alla hälsar här då. Så finns det bilder, klipp, reportage på hemsidan www.speedweekend.se eller www.landracing.se. Där hittar ni bilder och lite kort om vad och varför och hur. Resultat bland annat, hur fort de har åt. Allting finns på hemsidorna www.speedweekend.se www.landracing.se. Det verkar rätt svårstartad i alla fall. Var nära. Man ser på isen att det blir bra varmt alltså. Det är killen i den orangea dräkten med hjälmen som har kommit på idén, och det är han som ska köra den också. Förhoppningsvis. Snart får du med på gången. Knuffar tillbaka. Han gick 2 meter i alla fall, och det skjuter och smäller. Jag ska ha en applåd!
3 kilometer från Åse med en jättedriven spark!